På Nynas så jobbar vi med olika basoljor och även en produkt som heter bitumen. Och bitumen det används i asfalt som läggs på våra vägar. Man blir lite arbetsskadad för det finns överallt. Och när man åker på vägarna så plötsligt bara, vad är det här för beläggning? Och så plötsligt stannar man bilen och tittar, vad är det här? Så det här är då bitumen, det svarta, som då binder samman stenen i asfalten. Så det är som klister. När jag studerade så läste jag kemiteknik. Så jag ville utveckla material och jag trodde att det verkligen var det som jag tyckte var absolut roligast. Men det som är så fascinerande är att man upptäcker sen att det som jag tyckte det mest roligt, det är att jobba i applikationer och faktiskt applicera kunskap med vad behöver vi ute i verkligheten och vad behovet är ute i samhället. Mina arbetsuppgifter är att kontrollera, se till att vi har noggrann kontroll på vår kvalitet, på det som vi tillverkar. Jag jobbar också med att träffa kunder och prata om deras applikationer. Vi tittar också mycket på hållbarhet. Vi tittar på, kan vi modifiera produkter? Kan vi hitta andra lösningar för att minska miljöpåverkan? Jag har nog aldrig varit i en bransch där man så villig att komma fram och hitta nya lösningar. Och det beror ju mycket också på att den är så kostnadsdriven i vissa fall. Samhället vill ju välja var lägger vi våra pengar och där kan man ju tycka att vägnätet är ett onödigt ont. Vi behöver vårt vägnät för att infrastrukturen ska funka, men det är samtidigt så det tävlar med allt annat. Så det är ju kostnadsdrivet och det är bra, för det kostnadsdrivet då är det också att man behöver hitta nya lösningar. Man är inte rädd för att prova utan vi provar tillsammans och vi vill framåt. Det är det bästa med jobbet, det står aldrig still.